Men nu tror jag vi har med oss någon kanske. Ja, jag tror att vi ska åtminstone alldeles strax få in en spelare och inte vem som helst, utan det är svensk mästare och det är Dennis Augustsson. Hjärtligt välkommen till oss i studion. Tack så jättemycket. Man sätter sig lite mer rakt i Ja, ryggen här och högtidligt ta emot en får du kamma dig, besök. Rickard. Ja, exakt. Ja, Nej, men vi har ju hört ganska mycket den senaste tiden, vi Dennis. Jajamän. Du var ju gäst i podden här i veckan också, så vi har ju pratat en del sedan tidigare här. Men hur har den här veckan varit nu då, när du har fått lite ännu mer perspektiv? Jo, men det känns ju helt fantastiskt att ha det här SM-guldet bakom sig, med sig inför framtiden och inför EM då, som kommer näst. Yes, ja, det känns ja, jättebra. det kan jag verkligen förstå. Ja, dessutom så löste du ju det här med 8 kast marginal blev det till slut. Var det något du tänkte på längs rundan eller var du inne i din zon som du brukar säga? Nej, jag var inne i min zon 100%. Jag kollade resultaten ganska ofta och så kan man säga att jag slappnade av ytterligare när jag tog in ett kast, både 2 kast på Kymen till och med på hål 1 där med ett par. Så tänkte jag Mm. att wow, ska de inte ge mig mer motstånd än så här? Så, nej, jag kom in i mitt flow ganska tidigt och även fast jag gjorde bort mig på något hål där här och där så löste det sig fint och jag gick min livs bästa runda på vit faktiskt det varvet, så det var jätteroligt. Mm. Ja, Jajamän. det är härlig timing, helt klart. Ja, men som du säger, det var väl hål 6 där som du hade lite bekymmer och tog en dubbelbogey. Men jag gissar att du borstade av det ganska så snabbt. Ja, och Andreas Melin som gick caddy åt mig, han sa det några hål framöver när jag gick och pratade om den där dubbelbogen att den var onödig men att den inte spelar någon roll. Och då så sa han upprepade gånger bara, vilken dubbelbogey? Vad menar du? Vad pratar du om? Exakt, Typ, ja, det är helt rätt. Utmärkt caddyarbete där, får man ju säga. japp, japp. För det är väldigt lätt för oss som sitter och tittar att det ser enkelt ut och han har så mycket marginaler här. Men så är det ju kanske inte som spelare varenda gång. Nej, inte varje gång och speciellt inte när om det vore tight då. Om man skulle göra bort sig där på dubbelbogey och så kanske Emil tar en birdie och så kommer närmare liksom. Då är det absolut mycket tuffare mentalt än, Mm. än när man har liksom 5 kast marginal. Liksom. Så, Ja, nej, men det kan jag så. verkligen förstå. Vad skulle du säga är det som har varit den största hjälpen under SM här sett till ditt spel? Är det puttningen som många tänker är din styrka som har varit det som har hjälpt dig mest? Eller? Absolut. Det är definitivt puttningen på alla plan. Och sen också min touch med forehand. Den har också hjälpt en hel del. När jag har legat i ruffen till exempel. Att jag har kunnat ta mig förbi träd och andra hinder. Och hamna så att jag kan sätta en putt för par istället för att ta en bogey eller dubbelbogey liksom. Så Mm. jag har tjänat väldigt många kast på att putta bra och ha ett bra spel. Ja, Jag känner även att kasten från utkast har varit jättefina också för mesta delen. Och någonting jag är stolt över är att jag kunnat rätta till de misstagen jag gjort på första varvet till andra varvet. Till exempel på andra kastet på hål 3 på Alevit. Första varvet så låg jag bra på första kastet och sen så kastade jag en destroyer på flex. Men den var för stabil så att den fejdade av på vänstersidan och ungefär 30 meter från korgen. Medan på finalvarvet så kastade jag en mindre överstabil disk på en liten heiser och flippade upp den och landade 5-6 från korg. Så det var just det. skönt att jag kunde rätta till de misstagen som jag gjorde. Du kommer ju ha gott om tid på dig även framöver i livet att lära dig av dina misstag också. Ja. Men härnäst har vi ju ett EM redan om en vecka faktiskt. Hur ser resplanen ut och, och så? Ja, men jag åker från Alingsås till Stockholm på söndag morgon. Sen så är tanken att jag ska sova över hos Claes Nordin Mm. och sen därifrån ta mig till Arlanda på måndag morgon och möta upp Gustav Dahlén och Hugo Fröjdlund. Och sen åker vi därifrån till Tallinn. Spelar 1 eller 2 varv på måndagen och så får vi se om, jag har inte riktigt koll om vi skulle gå ett varv på tisdagen också eller om vi skulle vila. Eh,
Men vi ska få 2 träningsvarv i alla fall på banan i Tallinn. Och sen så börjar tävlingen på onsdag tror jag. Ja, det ska bli väldigt spännande. Ja, det ser jag fram emot. Sen är jag också nyfiken på, du har ju spelat rätt bra på nationella touren och det hade varit kul att se dig där igen för att kunna följa dig via FlipUp. Hur ser planen ut för NT:n i höst här? Jag är anmäld till båda och jag tänker att jag ska spela båda. Så det hade varit kul att få 3 resultat på NT. Eller 4 blir det ju då, men absolut. Ja, men det låter ju... Så att jag har en total där. Det låter ju perfekt. Något säger mig att det inte är sista gången som vi får följa Augustsson på skärmen här. Vad tror du, Rickard? Nej, jag har en känsla av det också. Och jag tänker också, det är ju en stortävling kvar på just Ale i år, med Heatland Open i slutet av september där. Är du anmäld till den? Jajamän, det är jag. Då skickar vi väl en uppmaning till alla som tittar och som vill se Dennis på Ale. Åk till Heatland Open. Ja, absolut. Det tycker jag verkligen. Är det något mer du vill säga till våra kära tittare här, Dennis, innan vi går vidare? Nej, bara jätteroligt att ni följer och jag uppskattar alla som tittar både hemma och som kommer till Ale och spelar, eller tittar på oss. Det är jätteroligt. Jag tycker det är roligare att spela för desto fler människor. Definitivt. Jag kommer in i mitt flow mycket lättare när det är mer människor än när det inte är någonting att spela för. Så det är någonting som jag växer för. Kul. Yes. Härligt att höra. Men då tror jag att jag och Rickard ska återigen säga stort grattis till ett fantastiskt SM och så hoppas jag att vi ses snart igen, Dennis. Tack så mycket för showen. Peace. Peace out. Peace.